Det var en vacker morgon i Disneyvärlden och slottet vaknade till liv med skratt och glädje. Freja, hennes familj och drottning Petty planerade ett storslaget äventyr, men ingen visste vart de skulle. Det var Petty och kungen som hade organiserat överraskningen och de höll detaljerna hemliga. Allt familjen visste var att de skulle bege sig ut på en resa, men exakt vart visste ingen. Spänningen steg när en stor, gyllene vagn dekorerad med skimrande stjärnor rullade fram till slottets portar. 6 kritvita hästar med gyllene manar och gnistrande hovar stod redo att dra vagnen. Familjen klättrade in i vagnen, ivriga och nyfikna, medan Petty och kungen bara log mystiskt. De färdades genom Disney-världens fantastiska landskap, genom förtrollade skogar, över regnbågsskimrande floder och förbi slott som såg ut att komma direkt ur drömmar. Efter flera timmars resa, när de undrade vart de var på väg, började himlen ovanför dem skifta färg. Molnen blev rosa och orangea och i fjärran kunde de höra glada röster och skratt. Det var som om de närmade sig ett helt nytt land. Plötsligt, som genom ett magiskt skimmer, kom de fram till en underbar värld fylld av kända ansikten. De var nu i en annan del av Disney-världen, där Musse Pig, Kalle Anka och deras vänner bodde. Freja och hennes syskon stirrade med stora ögon på de älskade figurerna som de bara sett i sagor. Musse Pig vinkade glatt när de anlände och Kalle Anka kom kvackande fram för att välkomna dem. Det blev en dag fylld av magi och glädje. De fick besöka Musse Pigs hus, åka på äventyr i Kalle Ankas båt och till och med dansa med Mimmi och Kajsa. Det var som en dröm och varje stund kändes som en saga i sig. När solen började gå ner var det dags att återvända till slottet. Familjen vinkade farväl till sina nya vänner, men visste att de alltid kunde återvända när de ville. Dagen efter, när lugnet återlagt sig över slottet, gick Theo fram till Petty med en dröm i sina ögon. "Petty?" frågade han försiktigt. "Kan jag bli kung en dag?" Petty låg varmt och skrattade kärleksfullt. "Theo, du är redan en prins eftersom din syster Freja är prinsessa. Men om du verkligen vill bli kung en dag är inget omöjligt i Disney-världen. Här kan alla drömmar bli verklighet." Theo funderade en stund och i hans ögon glittrade en nyfikenhet. Han hade alltid varit full av energi och äventyrslystnad. Men tanken på att bli kung öppnade nya möjligheter. Då hände något magiskt. Plötsligt hördes ett svagt surrande ljud och en förtrollande bok som Petty aldrig sett förut dök upp i luften framför Theo. Boken svävade försiktigt ner i hans händer och när han öppnade den sken en gyllene ljusstråle upp från sidorna. "Det här är konungens prövning," sa Petty med förvåning i rösten. "Den dyker bara upp för dem som är menade att prövas och kanske en dag bli kung." Theo stirrade på boken, fascinerad. "Vad betyder det?" frågade han. Petty förklarade att boken innehöll en rad magiska prövningar, unika för varje person som vill bli kung. Om Theo valde att acceptera prövningarna skulle han gå igenom äventyr och utmaningar som skulle testa hans hjärta, mod och visdom. Bara om han klarade alla prövningar skulle han bli värdig titeln kung. "Men," tillade Petty, "du behöver inte bestämma dig nu. Prövningarna är inte lätta, men de är också fyllda med magi och lärdomar som kommer att göra dig starkare." Theo låg stort och sa: "Jag vill prova. Jag vill se om jag har vad som krävs." Petty och Freja såg på honom med stolthet. Och Petty visste att oavsett vad som hände skulle Theos resa bli något alldeles särskilt. Och så började ett nytt, magiskt äventyr för Theo. Ett äventyr där han skulle upptäcka inte bara vad som krävs för att bli kung, utan också vad som fanns i hans eget hjärta.